precis plockat upp vår fina loppis. Här står vi kuriosa bordet. Där är lite julgrejer och annan konst. Vidare har vi till klädavdelningen. Det finns både barnkläder, lite scoutkläder och annat mer vuxenkläder. Här har vi porslin och glas och lite metall, bestick, vad man nu kan behöva för köket och hemmet. Här annat, lampor och elektronik, en dammsugare kanske lockar. Och här nere är det friluftsutrustning, skor och barnleksaker och spel. Så en fin loppis kommer bli även i år. Vi står här och plockar upp scoutdammer. De här kostar 50, de här kostar 40 och de här kostar 30. Bra. Här har vi några smällkarameller som jag tror upptäckarna eller spårarna. Och ljus. Jättenice. Av gröna granar kan vi ha snötyngda hus. Tusentals ljus, kulörta kulor i driver. Bjäller klang som ackompanjemang. Hej, är det sent? Vi har ett valknopor här för att sälja, så bryter det lägg. Sista minuten hantverk. Jul och gelé, mer jul. Tusen stjärnor som tindrar. Vi är skopiporna, det går jättebra för oss att sälja här, kom gärna hit. Man kan köpa massa roliga grejer, kläder, porslin. Sötare gröt, djupare dopp i gryta. Glittrigare glim och grötigare rim. Och mer av det bajs i ruta. Jag vill ha rymligare. Hallå, här på Örnsberg Scoutkår. Vi har julmarknad, så om ni vill kan ni stötta Örnsberg Scoutkår, alltså Knappers. Och bland annat säljer vi kalender, kåsor och ljus. Så ni får komma och stötta om ni vill, det blir jättekul. Köpa oss. Ja, hejdå. Ja, vi har gjort lite kransar här, vi kan se. Gustav har jobbat väldigt aktivt med limpistol, så den har lite trådar som hänger. Den blev jättefin. Mer clean. Amanda har gjort sin väldigt fin, skulle jag vilja säga. Gillen är medelverk. Ja, det var en jävla superlativ. Mer, mer, och ge mig mer, mer. Jag vill ha mer, mer. Säljer jag varmkorv. Vi säljer även lite hamburgare och mäsk där borta.